meidän Schlager-artist. Hanna sysslar med jazz, Hanna sysslar med musikaler, Hanna sysslar med etno, rock och pop och till och med visor. Men ändå så måste man kalla honom Sveriges Schlagerkung. För när han ställer upp i Melodifestivalen hör det liksom till att han vinner. Han har tävlat 3 gånger, vunnit 2 gånger. Dessutom är han den enda personen som har tävlat i Eurovision Song Contest med en död fågel hängande kring nacken. Jag talar förstås om Roger Pontare! Roger Pontare! Välkommen till Finland. Jo, men tackar. Vi ska nu få höra den låt som du vann Svenska Melodifestivalen med 2000, representerar Sverige i Eurovision Song Contest. Jo. Men du har en fråga till våra lag för det, och det handlar om den första gången du tävlar i Eurovisionsfinalen 1994. Ja. 1994. Ja, 94 så sjöng jag duett med en underbar människa från Stockholm. Vad hette denna människa? Kan jag säga det? En hon? No, du har sagt det nu. Det är för sent sen. Jag säger det. Han sjöng alltså duett med en underbar kvinna i Eurovisionen i Dublin år 1994. Vad heter hon? Det vill jag att lagen skriver ner. Medan vi får lyssna till Roger Pontare och När vindarna viskar ditt namn. Jag blev fångad en kurtag i ett hus av Santonki stod. I lågorna sen fanns mitt hopp och min tro som virlade bort och försvann. Ge mig min syrka, ge mig kraft att försvara mitt land. Ge mig en väg att gå. Jag ser yxan i krigarens hand. Som följde fick dölja min sorg och släcka min brinnande törst. Jag flydde till bergen när gryningen kom och plötsligt jag hörde en röst. Vindarna viskar, jag hör hur de kallar mitt namn. Jag är med, jag går, jag ser yxan i krigarens hand. Slåss för det vi har är. Aldrig sviker jag mitt land. Där vindarna viskar mitt namn. Ta min dörr. Vindarna viskar mitt namn, ska det ju vara. Jag tror jag sa ditt namn här tidigare. När vindarna viskar mitt namn, When Spirits Are Calling My Name, hette den då han tävlar med den i Eurovisionen år 2000. Men